Bits. Där är vi igång. Tillbaka till handläggare Larsson. Och då har vi bollen i ribban. Returen hamnar hos Bernardsson. In i mitten av spelare och till slut. Läcker passning av Väisänen också. Bernardsson, Gudjonsen. Får bollen lite fel, kommer ändå till avslut och vi inlämnar returen, men är först på den också. Han är ett bra avslut av Gudjonsen, håller den nickar direkt på Jas. Gudjonsen. Bra gjort. Ja, Bernardsson in bakom Pinas! Och målet är öppet i andra läget! Elfsborg tar ledningen! Saidi som lämnar över för Jas. Ludvigsson i stolpens insida och längs med mållinjen. Där såg Axén att det inte var meningen utan att det var bara flyt när han avslutade det där Ludvigsson. Så när var det ändå att han gick in. Men den där första anläggningen går ändå till Elfsborg. Ja, det lär han nog. Bra gjort. Flera spelare med i straffområdet nu. Titta, titta, titta när vi pratar om det. Där var han inte riktigt att de bara skulle gå fram. Aga som nu tar plats i straffområdet. Här kommer inspelet. Stettigott bakåt och då har vi två! Noah Söderberg ger Elfsborg ledningen! Nu ska vi in i straffområdet. Sandberg kommer på avslutet. Ja, nu är det fullt ös här. Ja, den där bollen är mot bortre stolpen! Fullt med folk kvar in i straffområdet. Nästa boll mot målet. Här kommer kastet, men då kommer också signalen. Och sen vill ha med sig det där kontringsläget för att göra ytterligare mål. Noah Söderberg, en släckt arena här precis. Fansen har gått hem. Det har jublats och firats seger. Hur känns det? Nej, det är såklart riktigt skönt. Få med oss 3 poäng och hoppas på en bra avslutning de två sista matcherna också. Så det är riktigt skönt. Ta oss igenom den här matchen. Nej, men jag tycker vi går ut i första halvlek, en bra halvlek. Får in ett mål, sen har de ganska mycket spel. Likadant andra halvlek, de trycker ner oss ganska mycket. Och sen tycker jag vi håller jättebra defensivt. Släpper inte till så många chanser och får några kontringar. Och, till slut lyckas vi få in en boll också, så det var riktigt skönt. Berätta om det målet där då, Kasem som assisterar dig. Ja, nej, men vi får ett inkast. Jag får ner den till Aga som klackar fram. Jag tror inte han vet vad bollen var där ens. Men sen får vi ner den mot kortlinjen och jag ropar att jag är med snett inåt bakåt. Och sen är en jättefin passning av Ahmed. Så det är bara att sätta dit foten. Elfsborg är jäkligt fin form nu. Ja, nej, men vi har pratat om det. Att även fast vi kanske inte har så mycket att spela för i tabellen så bygger vi någonstans vidare på detta till nästa år. Och försöker få med oss en bra känsla inför det. Och vi alla försöker utvecklas och så det är bara att bygga vidare till nästa säsong. Hur gott är det att avgöra en sån här match? Det är riktigt skönt. Det är det man drömmer om som liten, att man får någon gång avgöra en match. Det är riktigt skönt. Och hyllningarna från fansen, det hörde du fick din egna låt här i fokus också. Ja. Hur var det? Men det är roligt. Kul att få bidra och få med oss en vinst. Tack. Tack.